1850. Det är en bra tid sedan, men då åt vi ett halvt kilo socker om året. Det var egentligen bara en sockerbit i kaffet som folk hade lagt sig till med. Och nu är det strax under 50 kilo per person och år som har tillsatts. Och det är ju egentligen det stora problemet. Världen äter socker i enormt stora mängder. Och speciellt med extra fruktsocker. För det är inte så nyttigt om man tar det i stora mängder. Och ska komma ihåg att frukt och grönsaker, det är inte sånt som våra förfäder åt, utan det är starkt rationaliserat. Och då finns det regler att man kan äta ganska fritt mellan citron och grapefrukt. Och där finns kantalopmelonen som är väldigt sockerfattig i motsats till exempel vattenmelonen. Den stora mängden sockerliknande mat, det är rotfrukter och ärtor och bönor och sådant som ätes varmt. Alltså. Det man mäter socker i är som heter sockerindex, på lite finare språk glykemiskt index. Och då får man skaffa sig en tabell och se och försöka äta sådant som har under, helst under 25 men absolut under 50 i sockerindex. Sen är det ju då, som jag sa, vissa frukter som man ska vara fikon och dadlar och sådant lite försiktig med. Kanske räcker med en. Om man inte väljer annan frukt. Det är väldigt viktigt för mig. För det är det som förändrar människors liv mer än något annat. Sen är det ju på väg nu andra medel som är tillsättningar. Om man haft ganska länge kemikalier. Men det ska man akta sig för. Även sådant som är byggt på växter är inte nyttigt.